Seriespelet börjar imorgon igen. Sista 7 plus 3 är kvar av säsongen, eller? Ja, då hade jag varit nöjd. Då hade jag varit riktigt nöjd. Men vi tar match för match nu. Det låter tråkigt, men man kan väl säga att det är 7 slutspelsmatcher kvar av grundserien. Och det är oerhört viktigt att vinna här nu. Så är det. Hur många känner du att ni behöver vinna för att ta en topp 2-plats av de här 7? Det beror nog på vilka vi vinner mot faktiskt. Vi möter ju topplagen. Vinner vi dem så kan det nog räcka med att vinna 4 matcher. Men någonstans så... Av erfarenhet så tror jag det är bättre vi tittar på vår prestation. Att försöka komma tillbaka. Vi har ju faktiskt inte spelat speciellt bra 2015. Vi är inte alls nöjda med 2015. Ändå ligger vi i topp då. Vi säger, nu åkte vi ner lite för Karlskrona vann igår. De är en match mer spelade. Men någonstans så kommer prestationen först. Då kommer resultatet komma för oss. För vi har den kapaciteten. Du tog in 2 spelare här nu i slutet, eller 3 med Himmelfarb också. Känner du dig nöjd med den truppen du som ska göra det nu? Det tycker jag. Man kan alltid ha åsikter om varför gjorde man så eller varför tog man inte in det. Det som vi hade ekonomi till och det som fanns på marknaden, så tycker jag att vi har hittat rätt. Jag tycker att Forsberg har sett jättebra ut. Jag tycker Himmelfarb kommer mer och mer. Han har inte spelat så mycket och gått ner 4-5 kilo tror jag. Sen han kom hit och ser piggare ut. Det känns bra. Och jag tycker Nico, målvakten, har vuxit in jättemycket på träningarna. Han ser extremt lugn ut. Så att öka konkurrensen, jag menar, det är väl inte bara så att vi tagit in han som ett som garanterat första, utan det är väl att bredda, och sen är den bästa för att stå, och vi tycker väl att i dagsläget är Nico den bästa målvakten. Vad är det som gör Nico bra tycker du? Nej, men först och främst så har han ju spelat på en nivå, det märks tycker jag lite också. Han har ändå varit finsk landslagsspelare, han spelar KL. Det gör man ju inte om man inte är en bra målvakt. Sen är han lugn, han är stor. Han är ju nästan 2 meter, över 2 meter, och spelar med ett ganska lugn och ett självförtroende. Och han har kanske inte den här pressen på sig heller när han kommer in. Liksom. Att han känns ganska lugn, så får vi ju se. Vi har ju inte, när vi får väl sitta här och när vi har gjort bokslut får vi se om det är jättesuccé. Känner du dig nervös inför slutet? Mycket. Men samtidigt så känner jag liksom, det får inte vara ångest. Det här är roligast som finns nu. Vi ligger i topp, 7 matcher kvar. Vi har det i våra egna händer. Problemet tycker jag lite så här, det är att det spelar ingen roll vad vi gör, så är vi inte tillräckliga i Malmö. Det, vinner vi med 3-0 så gnäller folk. Ja, fan, skulle vunnit med 4-0. Vi kom 9 första året, vi vann serien förra året. Vi ligger i topp i år. Vi har jättestor chans att gå hela vägen. Det finns fler lag som har jättestor chans. Men jag tycker vi har ett material för att kunna vara med och slåss där uppe. Någonstans så blir man lite ledsen ibland faktiskt i sitt hockeyhjärta. Ibland känns det ingen roll vad vi gör i Malmö, så finns det alltid de som åsikter och tycker att vi är värdelösa och vi fick stryk på, eller vi vann på straffar mot Oskarshamn, och jag blev bombarderad av folk som tyckte det var dåligt. Och ja, man kan tycka, men alla lag är bra i Allsvenskan, och jag tycker ändå att prestationen är på Malmö Red, och jag tycker alltid de jobbar. Det finns matcher som man tycker fasiken, det är klart det finns alltid, men det viljan finns där hos killarna. Sen kan man fråga sig, varför spänner sig alltid Malmö för? Vi har bytt ledare, vi har bytt spelare, vi har en ny organisation, vi har en jävligt bra grupp och roligt. Men ändå finns det någonting över Malmö som ligger, så att det blir den här prestationsångesten. Och den tror jag vi ska försöka titta på. Prestationen är det viktigare än resultatet, för då kommer det. Och sen ha jävligt kul, för det är det här roligaste som finns. Vi kan ha hur roligt som helst här. Det får inte vara måste, utan ut och ha kul och släpp loss, så kommer det här gå bra. Vad är det som talar för att ni är ett av de 2 lagen som går upp då? Nej, men jag tycker att vi är det bästa. Jag tycker att vi tränar bra. Vi har en jättebra tränarkonstellation. Jag tycker vi har allting som krävs, tycker jag faktiskt, att för att gå upp. Jag tror det här laget hade kunnat klara sig hyfsat i SHL också faktiskt. Genom att vi är bra tränade, vi kör. Och sen är det, som vi vet, en nålsöga att komma igenom. Jag tror det är nästan svårare att gå upp då. Men jag tycker ändå att vi har tillräckligt bra lag för att vara bland de 2 bästa. Kan du ångra dig att du inte byggde en bred trupp redan från början?
Både ja och nej. Då kan man ha en bred trupp och sen kanske man är det någon av dem som inte funkar. Och nu har vi haft ett bra samarbete med Panten och vi har fortfarande ett bra samarbete med Panten. Och det var ju kanske därför vi inte visste att Blomman var där. Vi visste vad Dase var där. Vi visste att Sjögrins brorsa var där. Vi visste att Winlert, EM Karnestad. Det fanns spelare där som vi hade ett samarbete som vi skulle kunna röra oss med. Och det har vi utnyttjat. Och ja... Det är klart att har man haft den här kunnat se i framtiden så när man värvar så hade man ju kanske gjort lite annorlunda, men så är det ju. Ja, du har haft lite otur också med spelare som har lämnat av sociala skäl också under säsongen. Ja, tre spelare och vi har Colin Stewart. Vi börjar ju med, vad heter det, kanadensaren som ringde med. McArdle, som jag tror hade passat jättebra här. Här var en bra energispelare, en tuff fysisk spelare som vi kanske fattas lite på forwardssidan. Colin Stewart av familjeskäl, det funkar inte med för hans fru och familj. Och jag tror faktiskt att han hade kunnat vara nyttig för oss. I det defensiva, hårt jobbarna. Och sen har vi Knuts då, som lämnar också. Så att, det har väl varit lite så. Men någonstans så... Vi har ju faktiskt inte sparkat en spelare. Sen kanske det kan vara nackdel. Många tycker att vi har inte gjort av med den och den. Men vi tror fort. Vi har tagit hit dem av en anledning. Sen är det, går det lite upp och ner och så. Men oftast så... Så vi tror ändå att vi försöker hålla ihop den här kärnan som vi har gjort. De Panton-spelarna har haft här, tror du att de har gagnats av att vara här också när de spelar i Panton? Till exempel Blomberg då, som är kanske Allettans Södras bästa spelare. Det tror jag. Och många av de här spelarna har ju faktiskt kommit till Panton på grund av att det har funnits ett samarbete med Malmö Red också. Att det är sått att gör jag det bra i Panton så finns det möjlighet att få träna och spela med Malmö. Och då ökar ju deras marknadsvärde. Självklart har det varit så. Det är jag helt övertygad om. Vi har ju faktiskt många. Vi har Fabian Lund har fått spela några träningsmatcher mot SHL, spela mot Örebro och Oskarshamn. Vi har ju haft ganska många som har varit med. Målvakten har varit uppe och kört med oss och fått målvaktsträning och så. Så att, ja. Och han kommer inte spela Malmö Red också? Det vet vi inte, men vi har haft en dialog med han och hans agent och även med Panten och vi har vetat om han länge. Men någonstans har det varit så att vi inte ville rubba han lite för att oroa Panten. Och han är från Växjö och har möjligheter att gå dit, så får vi se. Vi vet ju inte vad Växjö gör med han. Nej. Vad säger du om när folk säger att du har värvat sönder laget här i slutet? Vad är din kommentar till det? För att det kommer ändå en del kritik mot det. Ja, det är lätt att sitta utanför och titta och ha åsikter. Det hade jag också när jag inte satt på den här positionen. Jag tycker inte vi har... Erik Himmelfarb har haft en dialog med. Han känner många. Björn har jobbat med han. Målvakten är ju egentligen en frukt av en hets på de här två stackarna vi har haft tidigare. Jag säger inte att vi gjort det för det. Vi vill ju bredda. Skulle någon av dem gå sönder? Jag tycker att både Gunnarsson och Sjögren är tillräckligt bra. Men har vi breddat upp det och vi fick en möjlighet här att ta in Nico som så att, och sen var det mer, Fabian Brunström vi ser nu och även Forsberg, vi har en, två forward över, vi har ett juniorlag som har haft det ganska tufft när vi satte den diskussionen då, nästan om de ska ramla ner eller inte. Nu har de tagit stora kliv och ligger på säker mark idag. Jag tycker att Tumjum och även Rosdal har gjort det jättebra här på slutet och kom in. Så att vi har ju lite bredare trupp nu. Vi har två forward extra och jag tycker inte det. Det tycker jag man behöver gå in med. För det räcker med att det händer en skada, sjukdom så är vi tunna. Vem är det som står för det ekonomiska när ni tar in en före detta KHL-målvakt och finns landslagsmålvakt och Fabian Brunström? Okej, Luleå. Det är Osten och Thor som är huvudsponsor till Malmö Red också. Så att det sa Osten när jag pratade med honom. Ska Luleå vara huvudsponsor till Malmö? Ja, det kan väl låta vara bra. Vi har ju varit det åt han ett par år. Så att nej, men vi har några av våra ägare och några som vill oss väl och våra sponsorer som har gått in och ser väl också det här som att vi ökar våra chanser. Det är ju därför vi gör det. Vi gör ju inte det här och det är klart att det finns ett större värde hos våra ägare och samarbetspartner om vi spelar i SHL nästa år. Det finns ingen risk att ekonomin är på väg åt helvete? Nej, men jag menar, våran ekonomi blir inte drabbad av att vi har tagit in de här spelarna.
Så kan jag säga. Ja. Vad tycker du om det som händer? Oskarshamn har problem, Almtuna har problem, Timrå har problem, AIK har problem. Ja, det som är lite oroväckande för de lagen är väl att de egentligen inte har satsat extremt mycket i år för att kliva upp, om du förstår vad jag menar. De har ju inte, Södertälje har ju gjort en ganska stor satsning. Det finns ju andra lag som har gjort större satsningar. Men alla elitlag har problem med ekonomin, så är det bara. Det är faktiskt så. Det vi har tufft med, det tror jag, kostnaderna har vi bra koll på, men det är intäkterna. Det är, även om vi har på pappret ganska mycket publik, så är det lite för mycket fribiljetter, det är lite för mycket sånt som delas ut, och där ska vi bli mycket, mycket tuffare och ta betalt. För är man inte beredd att gå och betala för att se Malmö Redhawks, då ska man inte vara, för det är och kommer att vara en het produkt. Ni kommer nog över 6000 åskådare i snitt. Är det inte tillräckligt för klubben? Ja, men om jag 6000 betalade varje match, så det ligger ju, alltså det självklart, vi är jätteduktiga om man tittar allsvenska mått också, men sen har vi en ganska dyr arena, vi har en dyr organisation också, kanske inte så mycket på kontor, men vi har ju ett ganska dyrt hockeylag i år, så är det ju. Vad tycker du om det som händer i SHL, att med de här kraven som kommer? Jag har ju fått skit för det tidigare. Jag har sagt att man kanske skulle ha vänt på det. Du är inte inloggad eller? Nej, nu sitter live-rapportering. Vi klipper, ja. Det är lugnt. Nej, men jag tycker så här att ett eget kapital är ju inte så svårt att ordna. Om du går upp på SHL så får du ju x antal miljoner i tv-pengar. Men arenafrågan tror jag på sikt är helt rätt, det SHL gör. Mm. Jag tror faktiskt att det blir jättesvårt för Karlskrona att kunna driva en SHL-kostym med en arena på 3000 personer. Sen kanske man får dispens en lite längre tid, men jag tror faktiskt att arenan kommer att ha stor betydelse framöver. Vi ser, jag var i Växjö igår och tittade med deras faciliteter. De tar in 5-8, men det här med restaurang och loger och sånt för att öka intäkterna, jag tror det. Det är svårt att få ihop en ekonomi på 3000 personer, det tror jag. Så om Karlskrona går upp nu, ska de nekas eller ska de få dispens, tycker du? Det vill jag inte uttala mig om. Det beror på vad som händer med Malmö. Nej, skämt att säga det. Det är klart att Karlskrona går de upp, så jag har svårt att se att någon kommer neka dem. Jag har jättesvårt att se att de är så pass tuffa. Just nu är det ni mot dem i finalen. Det var kul. Det var jättekul. Det är nära och bra för våra fans att åka. Så att, ja. Det är väl bara tillräckligt mycket platser i Karlskrona för att ta emot alla Malmö-supportrar som vill titta. Vad säger de om Joey Tenut? Hur viktigt är det att han kommer tillbaka? Ja, han är ju en av våra ledande spelare, så att jag kan ju inte sitta och säga så här att han betyder ingenting. Men någonstans har vi ändå fått in Himmelfarb där, vi har fått in Forsberg där som gnuggar på. Joeys fördel är ju hans powerplay. Han är ju duktig där och har de skillsen som vi saknar. Så att, men sen samtidigt är han inte 100, så en frisk Joey behöver vi, helt klart. Kommer han tillbaka då? Ja, jag vet inte, jag är ingen läkare, men det här med hjärnskakningar, och det är lite hur han själv mår och hur smärtgräns och hur mycket han vill offra. Men sista dagarna har han väl mått lite bättre, så vi får hoppas.